Hej allihopa! I den här videon så vill jag fortsätta på det som vi avslutade förra gången. Ett litet program som skriver ut texten Hello World. Idag vill jag gå igenom lite vad den här koden gör och hur den fungerar. Men också hur verktyget IntelliJ fungerar. Så låt oss köra! I första steget som jag vill göra, det är att jag skulle vilja när jag spelar in de här videorna till er är att texten skulle bli lite större. Och om man vill att texten ska bli större så kan man fixa det i IntelliJ genom att aktivera en sak i IntelliJ Settings. Och IntelliJ Settings hittar man under File, Settings. Och här inne finns det jättemycket settings för att ändra allt möjligt. Och när man är nybörjare så kanske man ska vara lite försiktig med att ändra allt för mycket. Man kan alltid avinstallera och installera om programmet, men det kan vara lite jobbigt. Så var lite försiktiga, men samtidigt, ingenting kan gå fel. Var inte rädda för att bara testa saker. Så okej, under Settings, under editor så finns det någonting som heter General och här kan man aktivera så att man kan ändra kodens storlek eller textens storlek. Och det vill jag kunna göra så jag aktiverar detta här. Och nu med Control-tangenten och musljudet så kan jag förstora texten så det blir lättare för er och för mig att läsa. Så vad är det för kod vi ser här framför oss och vad behöver man tänka på när man skriver sitt första Java-program? Koden som vi ser består av tre delar kan man säga. Den första delen är den delen som heter Public Class Main. Den andra delen är den som heter Public Static Void Main. Och den tredje delen är den som heter System Out Print. Och alla de här tre sakerna gör tre helt olika delar. Och om vi börjar på rad 1, det kan vi se här de olika numreringarna på raderna, så har vi Public Class Main. Detta är en container kan man säga, eller en mapp som innehåller, som man behöver för att lägga den koden som man vill köra inuti. Så man kan säga att som vi lägger våra filer i en mapp så att vi ska ha koll på dem, behöver vi lägga vår kod i en klass så att vi vet var vår kod ligger. Så den här Public Class, det är som en mapp där vår kod ligger i. Man kan ha flera sådana här mappar, men vi kommer hålla oss till en i början. Det vi hittar på rad 2, det är en main-funktion. Och en funktion är också som en mapp. Men den här mappen kan man köra flera gånger om man kallar på dess namn. Men just nu till att börja med så behöver vi bara veta att all vår kod behöver ligga inuti main-funktionen för att den ska kunna köras. Och main-funktionen, den behöver ligga inuti en klass för att kunna köras. Och sedan är det så att main-funktionen som vi ser på rad 2, det är startpunkten för vårt program. Och main-funktionen behöver finnas i alla Java-program för att programmet ska kunna starta någonstans. Sedan vad man vill ska utföras eller ska händas, det kommer man skriva innanför main-funktionen. Och det jag menar med innanför, det är att om vi tittar på de här måsvingarna som jag kallar dem för, så kan man se att innanför de här måsvingarna så ligger raden System Out Print. Det kan man lite se om man trycker på det här minustecknet här, att det sugs ihop liksom. Som att du vet, det ligger innanför. Och den här main-funktionen, den ligger innanför main-klassen. Och en sak att vara medveten om är om era program inte fungerar så är det väldigt vanligt nybörjarmisstag att man kanske har råkat namnge main-funktionen till någonting annat. Till exempel projekt hej. Om man namnger klassen till projekt hej och namnet på Java-textfilen inte är samma, då kommer inte ert program att kunna köras.
namnet här inne måste vara likadant som namnet på själva Java-filen. Men så fort man gör ett fel i IntelliJ så får man indikationer om det. Ni ser just nu att det är många såna här röda squiggly lines som är under koden. Och det signalerar att hej, här har du en bugg eller ett fel. Ett error. Och man kan inte köra koden om man har ett error. Så nu så försöker jag köra som jag visade innan. Det kommer inte gå. Just nu då får jag bara då ett felmeddelande här. Och felmeddelandet jag får är också en ledtråd på vad det är som har gått fel. Och här kan vi se att klassprojekt hej, och den skulle vara då i en Java-fil som heter projekt hej. Men Java-filen heter main.java. Och detta är så här, detta är reglerna inom Java som vi behöver tänka på och lära oss. Men det är inte fel att göra fel, för då lär man sig. Men var medvetna om detta. Så i det här fallet så behöver vi ändra tillbaks klassen till main. Eller så behöver vi ändra namnet på den här main-funktionen. Så. Eller så behöver vi ändra namnet på den här main-funktionen till att vara samma som namnet på klassen. Så funkar det. Och om man nu trycker på bild, då får vi Hello World igen. Så för att recappa. Alla program måste vara inuti en klass. Namnet på klassen måste vara samma som namnet på filen. Alla program måste ha en sån här public static void main-funktion. Det är startpunkten för alla program. Och alla de här sakerna lever inuti varandra. Så den här raden system out print lever inuti main, och main lever inuti projekt hej, och projekt hej och allt annat under ligger inuti den här textfilen som heter projekthej.java. Yes, tack så mycket.